Fru talman! Jag har en fråga till herr Petzäll. Ja, nu är valrörelsen över. Vi befinner oss i Sveriges riksdag. Och det gör ju det att man har anledning att granska vad ni tycker väldigt i sak. Och det har jag sett i er budgetmotion att ni vill minska invandringen med 90%. Och då är min fråga, därav drar man ju, kan ju dra slutsatsen att ni vill öka invandringen med 10%. Det är ju den konkreta saken. Så här. Ni vill öka invandringen med 10%. Min fråga är, vem ska avgöra vilka de 10% är som ska få stanna? Vem ska avgöra det? Och hur många är det överhuvudtaget? Hur många är det? Det är väldigt viktigt detta nu när vi behandlar budget i Sveriges riksdag. Vem ska vi avgöra detta? Och hur många är 10%? William Petzäll, varsågod. Ja, så till skillnad från det partiet som du representerar, som också har satsat och slösat svenska skattebetalarnas pengar. Det rör sig om tiotals och åter tiotals miljarder kronor varje år på människor som överhuvudtaget inte ens har flyktingstatus, utan de har ofta tillhört kategorin anhöriginvandrare. Så vill vi i första hand och endast prioritera de som faktiskt har giltiga asylskäl. Och då rör sig om konventionsflyktingar, om kvotflyktingar i första hand som vi blir tilldelade. Sen utifrån dagens invandring så skulle väl en 90% minskning i ganska så runda slängar innebära att vi kanske tar emot någonstans mellan 8 till 10 000 människor varje år. Gunnar Andrén. Ja, fru talman, jag avstår naturligtvis med att använda några som helst invektiv mot herr Petzäll. Jag tycker man ska inte göra det till Sveriges riksdag. Valrörelsen är som bekant över. Nu hörde ni allihopa i denna kammare att sanningen är den att Sverigedemokraterna önskar öka invandringen till Sverige med, som herr Petzäll sa, i runda slänga 8-10 000. William Petzäll. Det var ett väldigt, väldigt märkligt sätt att vända på siffrorna. Jag vet inte, men om man skriver i en text väldigt enkelt och kortfattat att man vill begränsa invandringen med 90%, så innebär ju det att det återstår 10%. Det är ganska så enkel matematik. Eller? Inte. Okay. Då är det replikskiftet avslutat och vi går vidare till Hanif Bali. Varsågod.